Tjenare, det är Hampus här och välkomna tillbaka till Rollercoaster. Nu är vi inte långt kvar här på den här scenariomålssaken. Magnat är jag på. Och jag måste tyvärr göra en ny berg-och-dalbana. Men jag skulle faktiskt kunna bygga ut den istället, så jag tror jag kommer göra det. Det kostar mindre och allting. Hur lång är den här egentligen? Står den någonstans? Nej. Eller? Kanske inte. Nej. Jag får nog gå in här. Jag kommer inte ihåg alltså. Kommer du inte ihåg? Nej. Här, nu ska vi se. Vilken är det jag har? Ja, jag tror det är den där. Nej, det är inte alls det. Eller? Den är luftbana. Här för mig. Tror det är den. Ja, men det måste vara den. Ja, jo, det är den. Den är... den är... 405. Okej. Och jag ska ha 610. Det är inte så himla mycket att bygga på, liksom. Det är inte... Det är bara lite. Men vi ska se. Jag har inte så mycket pengar, nämligen. Ja, men jag ska nog vänta lite, faktiskt. Kan göra lite andra grejer så länge. Krokodilballonger måste vi ha. Krokodilballonger. Där. Sätter ut dem här. Så. Varsågoda barn. Och även vuxna om ni vill ha. Ballonger. Tror det var... Nej. Tyckte det var så typ smutsigt, men... Det var det inte. Okej. Vad var det mer man kunde göra här? Parkbetyg 800. Just det har vi här, ja. Mycket var det kvar här nu? 766. Ska hålla koll på det här så att inte den här minskas. Då kan jag behöva sätta på, eller så här, anställa fler städare och grejer. 700 besökare i parken. Det är bara att vänta på typ varenda utav utmaningen. Jag skulle kunna göra någon liten attraktion här nere. Typ. Någonting. Typ ett Parishjul till exempel. Eller minigolf. Radiobilar är en klassiker. Parishjul. Så den får plats här. Ja, vänta, det kanske går. Men bara ta bort den där flaggan. Ja, nej. Där är parkgränsen-grejen. Jag får nog så här bygga upp den här lite. Men det gör ingenting. Vi har den här typ lite i luften. Nej, just det. Det gick ju inte att göra ingångar där till den. Till den gången där. Det är lite svårt. Man får göra en stor sån där sån grej. Ny rotation. Julångare. Det låter kul. Det låter väldigt kul. Jag ska fundera här. Var kan man sätta den här då? Vi kan ju sätta den. Vi kan ju sätta den. Om vi gör så här, vi sätter den här. Så. Och sen gör vi så här. Och sen får vi hitta på någonting här. Någon gång eller någonting. Till den. Härifrån. Jag undrar om det här kommer funka. Dricka etta går sönder. Fint. Fint. Skickar han. Vad heter han? Mekaniker 1. Självklart. Nej, men okej. Jag ska göra en gång härifrån. Shit vad det laggar. Allt ska lagga när det är natt alltså. Jag stör mig. Om vi gör så här. Oj, det var lite höjdskillnad där, var det här. Så kan vi göra. Så här lite. Så kan vi göra en gång ut härifrån. Så lite där. Så kan man göra en trappa. Kanske. Eller ska man göra en... Så gör vi. Där. Nej, inte alls. Vi gör det här det var. Det var bra så här. Så. Så. Perfekt. Oj. Nej. Fel. Så. Nu. Så rätt. Sen ska vi ha en liten gång från den här med. Oj, shit. Då får vi ta en vanlig gång. Blir det här rätt?
Så. Och sen så. Så. Nej. Där. Där. Så. Nice. Gött. Magvändning har lagats. Gött. Vad är det för något? Ja, just det, var den där. Det var den där. Den här blåa grejen. Okej, nu har vi den öppnad med. Allt för att göra parken lite bättre. Vi ska se vilket betyg jag har. Ja, det har höjts. Delfinshow! Det måste vi ha. Jag tror det är en sån där grej man ska ha i vattnet förmodligen. Ja, men vi kan göra någonting här då kanske. Vi kan lite gång här nere typ. Skål, det här kommer bli bra. Det här kommer bli bra. Den har gått sönder. Laga. Vi ska göra en gång ner här. Va? Ja, den går sönder. Ja, det är... Eller vad är det för något? är det den här banan? Ja, det är det. Okej, men då skickar vi in mekaniker dit med så blir det bra. Okej, vi ska göra först en gång ner här. Oj, shit, fel material. Där. Så, oj, shit. Där. Det här blev inte fint. Kan jag, så här kan jag göra. Bankomat är fortfarande ur funktion. Men du lagar ännu snabbare. Inte så jobbigt. Det är bara att gå vidare med din skiftnyckel. Och lite sådär. Vad du nu gör. Gud, så tråkigt. Högst pålitlighet. Det är ju gött. Hur långt ner ska jag göra den här egentligen? Do you wanna swim? Om du ändrar vattensamlingen tar du automatiskt bort ett eller flera vattenfall. Var ligger det vattenfallet då? Det ligger här borta. Vi testar. Nej! Åh nej. Skit. Det var ju så fint ju. Oj. Men det går att laga. Det är bara så. Titta! Titta! Vad fint! Jag kan. Åh, skit. Ja, men det... Nej, skit i det. Filtempol kan jag se med här, så här är ett gensatta igen. Ja, det var ju den där banan så liksom, just det. Men, ja. Okej. Jag tänkte man kan göra sån här vattenshow här då. Så var den nu då. Här. Just det. Ska jag ha delfinshow eller spökhuggarshow? Jag tror vi ska ha en delfinshow. Det låter roligast. Se vart man sätter den här nu då. Ja. Nej, men du, någonstans där gick det ju. Va? Det funkar ju någonstans här ju. I felt it. It was blue for a time. What? Twist 1 har ju till nös upp. Det var ju en twist. Okej, det var tråkigt. Men det går ju inte att sätta den någonstans. Jag lovar, jag såg att det var blått någonstans. Men vad då är frågan? Där! Någonstans. Där! Här. Där. Så. Där. Nu. Fel håll. Back. Ta bort. Vi testar igen. Med en likadan fast åt andra hållet. Där. Så. Så. Nu så. Spiralbana fick jag nu, men den vill jag inte bygga. Så, nu ska vi bara göra en kögång här. Här ska vi göra en lång kögång, för här vill folk. Det här är vad folk vill ha idag. Det kan jag lova er. Så gör vi en gång här. Åh, shit vad jobbigt här. Eller just att göra gången typ. Kan man inte bara dra så här? Ja, för man kunde det. Bara jag. Det här är det tristaste. Göra gångar. Come on. Där. Så. Det här blir inte fint. Kan ju sätta den, göra ihop den så blir det lite mer komplext på det hela. Så, nu kan vi bara öppna den fina attraktion. Jag tror jag ska göra någon typ butik här längs där längarna ifall folk kanske blir törstiga alldeles vägen. Det vet man inte. Så, dricka till alla barn.
så kanske folk blir hungriga, va? Kan man köpa hamburgare? Eller kyckling är mycket godare ibland. Nu har den gått sönder. Bra. Det kan du ju laga. Varsågod. Nej. Där, så. Öppnade hamburgaren nu. Eller kycklingen eller vad det var. Kyckling var det. Så. Gött. Vad går ut? Vad är den här showen ut på? Jaha. Okej. Sån här vanlig show. Kul. Det är alltså... Är det inte så här ganska så här dumt att ha en delfinshow mitt ute i öppna havet liksom? Tänk om de bara simmar iväg. Det tänkte de inte bra. Jag tror nog jag ska... Ja, just det. Ljus kanske man ska ha längs gången här. Jag känner att det kan vara nödvändigt. Dinosauriecellen fick jag nu. Jag för mig har haft den i en annan värld förut. Men jag vet inte. Jo, det har jag haft. Det har jag haft. Så, och en bänk med såklart. Det är ju klassiker. Vad kan vi sätta den där? Så, bra. Gött! Nice! Nu kan folk gå på delshit show. Ska jag göra något mer här i vattnet vi ändå håller på här? Det kanske är bra, jag vet inte. Här är det full gång. Om jag ska testa att bygga ut den här nu då. Jag ska sätta den på avstängning. Ett tag. Om ni bara kan gå av alla. Så ser vi kan stanna den. Så någonting. Nu ska vi se. Och så pausar vi allting. Och så ska allting här låta med. Det är ju perfekt. Nej men, hur ska jag göra det här nu då? Den går upp dit. Jag skulle kunna, om jag så här, börjar härifrån typ. Eller? Det vet jag inte. Först åker den hiss upp hit ju. Genom hela upp hit. Och sen går den här. Sen snurrar den här. Så går den upp här. Och sen vidare här. Sen är här. Vi kan nog ändra den. Får se nu. På något ställe måste vi. Om vi gör det här. Herregud. Vi gör det här vid nedgången. Vid första nedgången här kan vi börja bygga lite. Vi tar bort den där. Och så gör vi en. En S-kurva. Åt höger. Sen gör vi en liten. En liten sån här. Oj, man måste göra så här först. Nej, det gick inte alls. Så. Sen gör vi en sån här. Som går nedåt. Sen gör vi en raksträcka. Jag undrar hur långt jag måste bygga egentligen. Det står inte hur lång den är. Jag måste bara testa så ser jag att den går hela vägen. Den åker. Och då. Och! Där. Så vi kan öka farten här. Och så går den upp där. Och så går den ner där. Och så åker den dit. Och sen... Jo, men det låter ju bra. Det går ju. så vi gör en sån. Det är en sån. Så kan man gå ner här lite. Det är ju kul. Så. Nu kan vi så här, testa att göra sån här självfärdighetsgrej här. Se om det kommer fram till något. Någonting. Kom igen nu. Du kan klara det. Det är inte så långt till din vän. Bara sträck dig. Sträck dig. Gör det du måste. Jag vet att du kan. Kom igen. Kom igen. Det går trögt det här. Du är så nära. Och gör så här då. Vi tar bort den här. Så, och så nu testar vi. Nu borde det gå lättare. Så, nu, titta. Bra. Så, nu ska vi se. Nej. Alltså, är den inte så lång än? Gud vad jag stör mig nu. Hur lång måste den vara egentligen? Det känns som att det här borde räcka. Åh nej, den stannar där. Skit. Finns det liftkedjor på den här? Det borde finnas. Det ska det alltid finnas. Eller? Det finns inga liftkedjor. Åh, situationen blev just så mycket svårare. Vi kan testa att göra en lift här istället för en bana. Ska jag säga. Ursäkta om det här är tråkigt att se på, men... Jag gör det för er och för parkens skull.
Om vi gör en lift upp då. Upp. Så här. Oj, shit. Lift upp. Nej. Kan man inte göra en lift upp istället för lift ner? Här, om vi utgår härifrån istället. Om vi bygger upp här. Så gör vi så. Sen lift upp. Så, och sen lift ner. Va? Aha. Aha, ja, nu fattar jag. Ja. Allting löser sig åt folk. Det var bara lite tekniska svårigheter. Se om jag kan få det här rakt nu. Det är så svårt att se. Se hur det måste vara här. Jag är väldigt osäker. Jag har aldrig byggt en hiss förut. Faktiskt. Det här är lite nytt. Det borde ju gå att göra så här. Jag tror... För nu hamnar den... Jo, men det hamnar ju rätt ju. Nu ska jag bara viga fram den här. Så. Sen så. Och nej. Så! Titta! Haha! Jag är så smart. Nu testar vi igen. Kör! Okej, den åker upp där. Den åker ner där. Och så åker en hit. Och så åker en dit. Nu ska vi se vad som händer här. Och så åker den här. Och nu borde hissen funka här. Oj, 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 oj. Ah. Min hiss. Den fungerar. Bra. Så och så åker den här. Gud vad fint. Det blir sån så här dubbelt. Det blir två hissar. Nu ska vi se hur lång den är. Den är fortfarande inte så lång. Okej, vi får bygga ut den lite till då. Vi kan... Om vi tar bort den här. Och så gör vi som en sån här. Så. Sen gör vi en lift så här. Nu blir det åka av. Det blir typ som ett fritt fall där nästan. Okej, inte riktigt. Så. Så gör vi en... nej. Money! Money, money, money! Come on! Alltså pengar alltså. Det här spelet, wow. Jaha, man kan inte ha nedförsbacke och... Okej. Okay. kan man inte ha nedförsbacke och sväng samtidigt? Det känns ju lite fel. Det tycker jag är en brist, enligt mig. Nu går det ju... Nej. Vi kan testa att göra en så här automatisk färdig grej här. Typ en sån här liten backe ner. Oj, shit. Där. Se hur mycket det kommer att kosta sen. Kom igen. You can do it. You can do it. Kom igen. Sladdra dig hem. Sladdra dig hem. Kom igen. Alltså, herregud. Hur kan det vara så svårt det här? Jag fattar inte det. Det kan inte vara så svårt. Bara försök att hitta din vän. Hitta din sladdiga vän. Snälla. Snälla. Skynda. Vad försöker du med? Det här är den sämsta automatiskfärdiga grej jag någonsin använt. Den är så nära nu. Kom igen nu, snälla. Den är ju så nära. Om man ska få det gjort måste man göra allting själv. Naturligtvis. Så då gör vi en sån här. Så måste jag ha pengar naturligtvis. Också väldigt viktigt i det här spelet. Om vi testar då. Vi har en S-kurva. Det hade varit kul va? En S-kurva. Så. Nu testar vi. Den försöker inte ens att bygga sig uppåt. Det är det som stör mig. Det är liksom... Den försöker bara så här, hitta en väg så här runt om den. Det kan ju inte vara så himla svårt. Det här är riktigt störande. Ska man ta uppifrån och ner då istället kanske? Det kanske funkar bättre. Jag vet inte. Nej, men nu hamnar den där nere i alla fall ju. Där, så. Nej, okej då. Du får
Du får göra den nerifrån då om du vill. Men det är inte rekommenderat. Åh, här kan vi stå ett tag. Sju smällan. Här får jag göra. Jag får göra det själv här då. Börja så här. Oj, fel. Tillbaka. så här då, så. Sen så. Sen så. Nu måste vi ha mer pengar här, känner jag. Nu då. Nu kan det inte vara så svårt. Nu är det bara att hitta tillbaka till den där. Kom igen, nu snälla. Nu har du någonting på spåren här. Kolla här. Nu ska vi se här. Snälla, det är inte så långt kvar nu. Nej, det är runt om. Så, det är en bra idé. Fortsätt med det. Bra. Kom igen. You can do it. You can do it. Ja, oh, det är så nära. Det här är riktigt tråkigt att se på. Jag kommer förmodligen ha spårat bort en del av det här förmodligen. Snälla, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Det är så nära nu. Kolla vad nära den är. Ner. Jag tror det är att den har lite svårt att ta sig ner. Det är typ det. Jag vet inte. Det jobbiga är att jag inte kan så här. Jag kan inte göra det för hand. För det kostar så mycket så det har jag inte råd med. Ja, det känns som att jag har typ mindre så här parkgäster nu än vad jag hade förut. Typ. Jag vet inte om det är sant, men det känns så. Den verkar ha svårt att avsluta sig här. Men ska jag... Big day. Big day. Så. Nu. Ja, det är omöjligt. Omöjligt. Så, nu. Nu. Testa härifrån. Testa uppifrån. Nu. Uppifrån, så här. Uppifrån. Här. Så. Sådär. Så. Nej. Varför fortsätter jag nerifrån för? Ja, hörni, jag får avsluta den här. Den här vill inte göra sig klar. Den vill inte klara av sig själv. Eller den vill inte bli färdig. Men vi syns i nästa del. Så jag tackar för mig. Så syns vi i nästa del, som sagt. Så, hej då!